Vi gör en dörr i ett sånt här glaspartier. Då gäller det att jag får tag på själva glaskassetten här och byter ut den mot en bit vägg. Och hur gör jag det då? Jo, nu kommer vi in på någonting som vi inte har tittat på tidigare. Och det är hur man får tag på grejer genom att använda tab-tangenten. Tab-tangenten på tangentbordet är den med två pilar mot varandra. Och genom att klicka på tab-tangenten så kan jag markera det som jag vill markera. Så att nu fick jag tag på den. Jag ser i properties att det är just den. Om vi tänker oss här att jag ställer mig här. Nu ser vi att det jag kommer att markera det är hela glasväggen här. Men om jag trycker på tab-tangenten tills jag ser att det står curtain panels system panel. Nu markerar jag med musen. Och då får jag in min markering. Så det gäller alltså först att ställa sig rätt med musen. Trycka på tab-tangenten tills den lyser blått och vi ser vad det är vi ska markera. Sen markerar jag. Den här har jag sedan möjlighet att byta ut. Så jag gör det mot en innervägg 70 mm. Så. I den här innerväggen, eller vad jag nu väljer att använda, så kan jag placera ut en dörr. Eftersom det är en vägg. Och en dörr behöver alltid en liten vägg att sitta i. Så. Så, någonting.